Hej och välkomna! Idag är vi faktiskt ute på Eriksberg. Vi ska besöka Isak Melin. Isak Melin börjar från början, vad jag vet. Vi ska höra mer om allt bakom, men personlig tränare, kör mycket PT, kör framförallt på Ironworks. Han är känd för den så kallade trappan när alla har kört ben. Jag ska be honom förklara det lite närmare sen. Han är otroligt driftig, har 1000 projekt i elden. Och det som jag tycker faktiskt är det absolut roligaste, och det ska vi också ta upp idag, det är det att han har en egen korv. Så att vi är på plats och vi går in och vi kör. Okej, då är vi framme vid entrén. Vilken gata och adress det är, det skit i. Men han bor på nummer 9. 9 är mitt turnummer. Hur bra kan inte det vara? Det är ju toppen. Ja, men grymt. Vi är hemma hos Isak. Tack för att vi fick komma hit idag. Skitkul. Vi träffades första gången 2016 på Excel var det. När du körde PT helt enkelt. Men jag tänkte så här. Isak får berätta lite själv om sig, vem han är. Många vet ju vem han är. Driven as fucking hell. Älskar drivna personer. Som alltid vill mer. Men jag tänkte så här. Jag ger ordet till Isak. Han är jävligt bra på att prata. Så nu ska ni få lyssna här. Isak Melin, ursprungligen från Borås, i grund och botten utbildad kock. Tävlat i kroppsbyggning 5 gånger, inte lika många gånger som Martin. Bestämde mig för att jag ville använda det jag hade lärt mig under de åren för att sprida vidare på andra. Så jag började jobba som personlig tränare och kostrådgivare. Och sen gick jag över till online coachning. Men sen kände jag att jag ville göra någonting annorlunda. Och så fick man den här frågan. Ja, men Isak, när ska du släppa en receptbok? Du som gillar att lägga upp så mycket mat. Och då tänkte jag liksom, varför ska jag lägga upp en receptbok? Farligt tankesätt. Så började jag tänka istället, varför skulle jag inte kunna lägga upp eller skapa en receptbok? Och varför folk säger det här, det var ju för att hans Instagram, det kom ju recept på recept på recept. Så alltså det var en självklarhet som du förmodligen inte såg själv. Proffsiga recept. Jävligt proffsiga. Jag kan inte säga att jag har lagat alla, men jag har faktiskt lagat ett par stycken och jag blir goda. Det är bara början. Ja, det är bara början. Så då tog jag fram den här receptboken och i samband med det så dök en möjlighet upp också att ta fram en hälsosam korv. Så då blev jag korvmakare istället. Så från personlig tränare till korvmakare, och idag så skulle jag nog säga att jag är lite allt i allo. Främst på något sätt utveckla och förändra lite den här synen på vad hälsa handlar om. Och då är det ju både det här med mental hälsa, fysisk hälsa och psykisk hälsa. Att hälsa är ju inte bara enspårigt, utan det är många spår. Så det är mycket att hålla koll på och det är mycket man vill förmedla. Så då... Sen är också Isak jävligt positiv. Precis som jag är då, tänker positivt. Han har inte heller alla dagar bra. Han har skitdagar precis som jag. Men de skitdagarna försöker vi göra bra. Mm. Och det är så som vi faktiskt åstadkommer det vi gör. Och vi påverkar andra människor. Alltså allting sitter ju i mindet. Alltså hur vi rör oss, det är så vi mår emotionellt. Alltså emotion create, alltså motion create emotion. Alltså rörelse som man rör sig och hur man pratar och ser. Det är ju så som man sedan mår. Mm. Så att, ja men kul, fan vad kul att vara här. Kul att riktigt jävla fin lägenhet. Vi ska ta här och visa runt lite grann på allting han har. Det är bara en hel jävla studie här inne. Så att, nu ser man nog den fina extra kylen som vi har på balkongen för att få plats med all överflödig korv som måste ätas upp. Just det. Och sen är Isak väldigt rolig. Han har i varje skåpslucka så ligger det någonting. Vi ska gå på det sen. Men det där var intressant och en jävligt smart grej. Så öppnar man luckan bara, ja just det, där har vi framtiden. Det lät nästan som en liten tipspromenad. En tipspromenad, ja. Ja men vad fan, vi kör väl igång tänker jag. Mm. Jag kom faktiskt på en sak när, ja men 2016 där så körde Isak några pass med mig. För jag tyckte, ja men just det som jag såg när han körde med sina klienter tyckte jag var liksom, fan det var en ny typ av träning. Jag testade lite grann, för jag menar jag hade varit borta från träningen 1,5 år och jag kände liksom att jag utvecklades inte. Och tänkte, nu vill jag testa något nytt. Så jag körde med Isak och vi körde, skulle köra fram sina ben en dag.
Och då fick jag mig en övning att köra Bulgarian splitböj. Alltså man står och håller i en hand. Man kan stå i smittmaskinen och hålla där. Du står med en hand till andra. Lägger ena benet bakåt på en bänk. Och så går du ner. Nu går vi inte ner då. Jag hade en väldigt, jag tror att jag hade kanske max 20 kilo. Och det var så tungt. Det var så jobbigt. Och jag kände mig så svag. Jag kände bara, det här är ju pinsamt. Jag kan inte vara så svag. Jag förstod ju inte då att jag faktiskt var rätt dålig. Men det var liksom så, varje gång vi körde, jag blev totalt jävla slut. Och jag tänkte bara, fy fan, jag kan inte visa Isak att jag är så här jävla svag. Så att, ja men det var bara en sån grej som faktiskt kom upp precis. Ja. Är det nu vi klipper in det klippet där man ser liksom vad som hände? Ja, kanske. Ja, om det finns. Det finns. Här, då ska ni få se. Vi kört ben. Hands and ass. Men du är lite skockig verkar det som. Nej. Har vi tagit i? Uppvärmd. Jag är uppvärmd. Yes, då ska vi göra en lite rolig grej här. Jag pratar ju mycket om universum så här och att det man sänder ut och det man verkligen vill ha. Alltså allting finns där ute, bara man, det handlar om att ta framtiden till nuet. Och det första Isak visade när vi kom hem idag, det är vad han har i sina olika skåp. Vi tar bara ett skåp, men jag tänker vi tar det här. För det där blir jag imponerad av. Att, det där var ju en bild på det huset som jag och Karin vill bygga. Ja, i framtiden. Och det är lite som jag säger just det här att det kommer nödvändigtvis inte hända, men det ska hända. Och om man liksom kan se det framför sig som man verkligen vill ha, så kommer jorden hitta ett sätt att ta det till en. Så huset en vacker dag så att jag kan laga massa mat och peta ut Ernst och bli nya Ernst. Stå där med mina örter och kryddor och göra moroskaka och mysa med djungeln i trädgården. Kommer jag på ytterligare en grej som är jävligt bra faktiskt. Framförallt om man är lite låg, lite hänger, lite deppig sådär. Det är att assa. Jag ska säga vad assa är alldeles strax. Men en sak som jag faktiskt rekommenderar stort, det är det här. Om du tar den. Isak, han har en massa sådana här fina tavlor med bra citat här. Men exempelvis så här, jag är grym. Jag är värdefull. Eller ful. Väldigt ful. Och så gör man sånt så här hemma, antingen i lägenheten, huset eller var man än bor. Att på olika ställen, som exempel på kylen, så varje gång man kommer till kylen så bara så här, jag är värdefull. För man kan ha en lite så här dålig dag, man kommer upp på morgonen och så går man fram till kylen och så här, jag är värdefull. Så bara, ja, vad fan, jag är ju värdefull. Eller man ska hämta bestick exempelvis. Jag vet inte vad besticken är, men jag gissar att de är här. Bestick hämtar vi ju flera gånger om dagen. Tänka så här, ja, men kan vi sätta en sån här där? Jag är grym. Och så tar man där, så tar man besticken här. Och så jag är grym. Du vet, alltså, jag verkligen applicerar ordet jag är grym. Sen en grej till det här med själva assa då. Det är det att, ja men säg så här att man har jobbat för någonting som man vill ha. Det behöver inte vara en stor grej. Det kan vara något litet eller på jobbet. En befordran är en bra sak. Men någonting litet. Eller bara att solen skiner idag. Liksom, och så att man bara gör så här. Bara, yes! Alltså att man verkligen assar med kraft och styrka. Det gör så mycket. För jag menar, yes! Det är inte någonting man vanligt står och skriker. Men faktum är att när du gör det, när du sträcker på det. Alltså din testosteronhalt ökar markant. Både för kvinnor och män. Exempelvis om du står så här. Om du står och andas så djupt 10-15 gånger så har du betydligt högre testosteronhalt, boost i kroppen. Eller om du står så här med telefonen och har gamnacke. Så det är också ett tips. Visst. En grönsak i alla fall. En grönsak, ja. Nu ska vi laga mat. Idag då, så ska vi ju, eftersom jag pratade lite om att jag har blivit korvmakare, då göra någonting på korv. Och det mest klassiska som de flesta tänker på. När får jag gissa? Ja. Korvstroganoff. Korvstroganoff. Det är faktiskt. Jag kommer ihåg när vi hade det i skolan. Jag kommer ihåg när mamma lagade allt. Korvstroganoff. Alla som ser det här har ju något minne till korvstroganoff. Och just det här att färdiga matlådor. Tydligen så är korvstroganoff den rätt som säljs mest av. Kärligt definierad. Första ingrediensen. Min
filosofi och det jag försöker förmedla, det är lite det här att det är ju lika viktigt att få ut funktionell näring av det man äter, liksom att man tycker om det man äter, för då får man ju dubbel effekt. Man kan inte bara må bra utav att äta näringsoptimalt, utan man mår också bra av att tycka om det man äter, så man alltid mår bra när man äter. Och då är det väldigt viktigt att tänka lite kalorismart, brukar jag säga, att man får så mycket valuta som möjligt av det man stoppar i sig. Så till exempel som en sån enkel grej att byta ut vanlig matlagningsgrädde eller vispgrädde mot vilda matlätt 4%. Och då handlar det ju inte om att få i sig så lite energi som möjligt, utan att få så mycket valuta för kalorierna som möjligt. För då kan man bli både mätt, man kan få de resultat man vill ha om man tycker om det man äter. Så det blir liksom äta kakan och ha kvar den. Så ingrediens nummer 2, milda matlätt 4% som jag har typ 379 liter av i kylen. Det här ska bli jävligt gott alltså. Yes! Det är alltid spännande hur folk skär sina korvstroganoffbitar. Det är vissa saker är lite lurigare än vad man tror. Och det finns ju inga rätt eller fel, utan det är ju liksom en persongrej. Det är ju lite som det här med hälsa. Tack. Att hälsa är ju olika för alla. Alla mår ju inte bra av samma saker. Vissa kan ju vara så här, ja men jag äter ju hellre det jag vill ha, men i mindre volymer, än att de kompromissar med såna här lite mer energisnåla livsmedel. Jag skulle inte säga att någonting är rätt eller fel. Nej. Och skinnet vill vi inte äta då. För att göra det så pedagogiskt som möjligt och lättanvänt i övriga livet är att när många tänker på en hälsosam livsstil, som då inte är hela sanningen, så tänker många på ris och kyckling. Det är ju standarden på arbetsplatsen, att men nu ska jag bli hälsosam, så nu ska jag börja käka ris och kyckling. Eller träningsbranschen kanske. Så då vill jag ju ha någonting för att kunna efterlikna innehållet i kyckling. Så vi gjorde ju den här korven på nötkött och kyckling. Magert nötkött då. Så att har man kyckling på sitt kostschema, så kan man äta korv i samma mängd. Det är väldigt grymt. Det där är grymt. Jag kan inte säga annat än att det där är skitgrymt. Jag visste faktiskt inte om att den var så bra. Imponerande. Så 400 gram kyckling eller 400 gram korv. Den här är ju då för min dotter Amanda när hon tittar på detta. Amanda, så här gör man när man lagar mat. Jag gillar också det. Jag gillar liksom att laga, fixa. Och att, men att hela tiden alltid, eller det är väl upp till var och en att göra. Men jag tycker om att ha rent hela tiden. Gör man ordning, gör man en sak, så städar man bort. Då är det på golvet. Oj! Så nu har vi bara korv och det här. Ja, men att man alltid har, alltså gör rent och fräscht. Och sen liksom innan man äter, att man gör klart allting, fixar mat, tallrikarna, ställer in allting, tvättar rent bänkarna och sen ställer på bordet. Det här är till dig, Amanda. Du berättar vad det är som händer nu då. Vad har du gjort hittills? Jag har skurit lök och jag har skurit korv. Vad tycker du? Inget sätt var fel att göra korv, sa du. Men skär du korv så här? Nej, han gör inte det. Ja, whatever. Så det är ju inga rätt eller fel. Nej. Du har smalare, tunnare bitar så som det är. Ja, men det här med, ja, precis. Men idag är det ju jag som lagar. Precis. Så det blir så här. Tänker vi göra en omröstning. Ska det vara såna här bitar eller ska det vara avlånga bitar? Skriv i kommentaren. Mitt mästerknep. Det är ju väldigt lätta saker och ting bränner fast i pannan. Ja, just det. Så jag brukar alltid använda en slickepott. Det är rätt bra. Det är bra. Kan man bara inte ha för hög värme så att den smälter. Nej. Jag inte bränna löken. Om vi ser hur det ser ut idag i Sverige och i övriga världen, så är väldigt, väldigt många människor överviktiga. Och det handlar ju inte om själva utseendet, men de flesta som är överviktiga mår inte bra. Just för att de inte tycker om att se sig själva utan kläderstegen. Och bara genom att faktiskt göra som Isak gör med maten, att äta bra, hälsosam, nyttig mat som smakar gott, så kan du faktiskt i princip gå ner ett halvt kilo i veckan om du skulle byta ut allting du äter idag till den här typen av mat. Det handlar ju bara om att ligga i kalorierunderskott.
Det som jag tycker är bra med Instagram, en av de absolut bästa sakerna, är det att man kan dela med sig så mycket kunskap, så mycket information, så mycket positivitet till andra människor. Att man verkligen gör bra saker på Instagram, inte bara visar upp en rumpa eller bröst eller att man har en stor biceps, utan att man gör saker som påverkar andra människor gott. Självklart alla de här stora kändisarna som har flera miljoner följare som lägger upp snygga, vackra bilder och allting. Det är klart, det är snyggt, men skaffa också förebilder som pratar bra om saker som gör att du mår bra. För många gånger när det är en tjej som ser jävligt snygg ut och rumpa, bra rumpa, vältränad, så jämför sig tjejerna med dem, eller om det är en kille som är vältränad och allting, så jämför man sig istället. Följ även ett par stycken konto. Jag tycker såhär, om något konto någon gång får dig och inte mår bra, delete. Följ konton som du faktiskt blir motiverad av. Det är mitt bästa tips när det gäller sociala medier. Ja, det var lite som jag såg någon sån video med någon sån amerikansk föreläsare som liksom pratade en sån riktat till influencers, att vilken typ av influencer vill du vara liksom? Vill du vara en sån som gör att folk lämnar en sida med en positiv känsla? Du är färdig med er lunch. Fan vad vill jag. Easy as that. Och det är det som är skönt med typ en kostroganoff, att man kan vara social samtidigt. Precis. Coronavarning. Ja. Den har legat i jättelänge har jag känt, men nu kom den. Jag hade ju hoppats på den effekten av när du stod och kackade lök förut, att det skulle komma lite emotionella tårar. Ja, men nej. Yes! Ja, det var gott. Det var gott. Bra tuggmotstånd. Riset kan jag inte bedöma, för korven är så god. Såsen är god, den är jävligt bra kryddad. Ja, imponerad att man kan göra. Nu var minnet tillbaka till skolan faktiskt. Kul, vi kör. Då har vi checkat Karl Stroganoff. Faktum var att det var inte Isan som lagade, utan det var jag som lagade maten. Och den var jäkligt god. Jag rekommenderar starkt att gå in och titta på Isaks sida. Följa sig där, det ligger här nere. Både hemsidan och Instagramen. Bra jävla recept. Lär er makros. Lär er äta bra. För ni kommer må mycket bättre. Jag kom på nu när vi satt och käkade att ja, men du har ju ett uttryck som du alltid säger. Vilket är det? Veckans bästa dag. Veckans bästa dag. Kan inte du bara ta det lite kort vad du syftar på? Förutom själva ordet givetvis. Det finns ett citat med Nalle Puh och Nasse. Och så säger Nalle Puh så. Ja, men Nasse, vad är det för dag idag? Och så säger Nasse då. Ja, men det är idag. Och så säger Nalle Puh. Ja, men det är ju min favoritdag. Och lite ur det och insikten till att folk generellt främst lever för helgerna. Så att det blir liksom 2% av livet som man uppskattar fullt ut. Och det är ganska tråkigt att gå miste om de andra 5 dagarna. Så det blir lite det här att istället för att bara uppskatta 2 dagar, att man börjar uppskatta alla dagar och gör varje dag till sin favoritdag. Och det finns ju till exempel bara en måndag varje vecka. Så det blir ju automatiskt veckans bästa måndag. Och så kan det bli veckans sämsta också, men det är mycket roligare med veckans bästa måndag. Så att man istället för att gå och vänta på helgen hela livet, gå och vänta på semestern hela livet och gå och vänta på lyckan hela livet, att man uppskattar det man redan har. För främst här i Sverige så finns det ju så sjukt mycket att vara tacksam för. Så. Ja, vi pratar om det. I Afrika har de inte ens vatten. Vi kan bara trå på en vattenkran och dricka vatten. Och jag säger alltid världens bästa måndag, världens bästa tisdag, världens bästa onsdag. Och framförallt världens bästa måndag tycker jag är viktigast, för det är den som sätter standarden på resten av veckan. Sen har jag en sak till som jag tycker är rätt rolig. Jag tänker att du ska få berätta om trappan i Ironworks, på Ironworks. Mm. Vad du alltid brukar göra med dina klienter. Inte så mycket nu, men framförallt förr när du körde mycket mer med personlig träning. Jag vet inte riktigt hur det blev så, om jag bara tror att vi tänker på samma sak. Men på något sätt så, det här med utveckling på,
ja, men i träning egentligen, allt i livet. Mm. Det handlar ju om att pusha sin comfort zone och gå utanför den för att få den utvecklingen. Och just när det kommer till benträning så handlar det ju verkligen om att bita ihop. Mm. Och för det är ju 50% av kroppens muskelmassa finns ju i benen. Så benpassen blir ju automatiskt mycket jobbigare än de andra passen. Så det blir en sån grej att ja, man kommer in på att folk ville köra ben. Jag filmade lite efter benpasset när man gick ner för trappan. Eller, ja, försökte gå ner för trappan. Och så blev det en sån liten grej att folk trodde att om man körde med mig så skulle man köra ben. Och så fick man ju vara med på ett filmsnutt också. Så det blev ju den här Stairs of Pain. Och jag ska inte säga att det blev en tävling för mig att se vem som gick sämst ner för trappan. Mm. Men det är klart att det var roligt också. Och personerna i sig, det var inte bara här att det var liksom jobbigt efter benpasset. Men just den här känslan som alla hade av att bevisa för sig själva. Att de klarade någonting som de inte trodde klarade. Precis. Ja, men just det här. Ja, men jag är bättre än vad jag tror. Mm. Och det blir ju lite här kvittot att shit, det har aldrig varit så här jobbigt att gå ner för en trappa förut. Mm. Och så att jag måste hålla i mig eller nästan. Som jag hade någon som slängde sig ner för de sista trappstegen en gång. Att man är alltid mycket bättre än vad man tror. Och man måste bara tro på sig själv också. För vad man är kapabel till att åstadkomma. Var är du uppvuxen någonstans? Borås. Borås. Hur gammal är du? 30. Det visste jag. Han fyllde 30 faktiskt i september. Mm. Han fyllde samma månad som jag. Så jag är precis 20 år äldre. Jag är gubbe. Han är fortfarande i sina bästa år. Jag har passerat mina bästa år för länge sedan. Det tuffaste jobbet du har haft? Fysiskt. Ja, men psykiskt kan man väl säga då. Ja. Fysiskt var i alla fall när jag jobbade för Manpower i 5 år i Borås. Och lossade containrar. Främst på vintern. Stod och stopplade upp 40-fots containrar med 3000 kollin staplade upp på palla utanför. Så hade jag faktiskt ett annat roligt jobb en gång när jag liksom, det var under 3 dagar, satt jag och vägde upp skruvar som jag la i plastpåsar. Det låter ungefär som när vi satt på fängelse. Det var i verkstaden. Det var terapiarbete. Om vi säger bara lite kort då, från det att jag träffade dig första gången 2016. Då körde du personlig träning helt och hållet, det och online coaching. Sedan har du utvecklat att du gör massa jävla saker, jävligt driven. Och du sa här också innan att du inte riktigt vet exakt vilken bana. Men vad känner du just nu att du skulle vilja uppnå som nästa mål? Största målet är ju egentligen att ta fram mer livsmedel. Mm. Just det här att förenkla hälsa i vardagen. Och hälsa handlar ju egentligen inte bara om vad man stoppar i sig. Men en bra förutsättning för att må bättre på ett enkelt sätt. Och jag vet ju att alla sitter ju inte på kunskapen för vad man behöver få i sig för att fylla rätt energibehov. Men genom då att erbjuda bättre livsmedel så att det blir lättare för vem som helst. Och att det smakar jävligt gott helt enkelt. Ja. Sen är det bara så här att vi är vad vi äter. Det handlar inte bara om utseendet. Alltså, om du vill bli piggare, starkare, få mer passion, alltså kunna ge mer kärlek, så måste du må bra. För att kunna må bra så måste du göra bra saker. Och det viktigaste är ju faktiskt vad vi stoppar i oss. Mm. Det är faktiskt det som är grunden till allting. För så har vi vitaminbrist, mineralbrist eller brist på någonting annat. Vi äter för lite fett, i och för sig jag äter för lite fett. Då är det kast, äter för lite kolhydrater och kilo ska köra hårt, då är det kast. Alltså det gäller verkligen att ha koll på sakerna. Mm. Men man behöver inte göra det så svårt. Jag menar, kan man då få ihop allting faktiskt så som du har gjort i din matbok. Maträtt menar jag, boken. Då har vi faktiskt nått top notch. Ja, men det ska bli skitkul att se framöver. Jag tänker att vi ska försöka få in ett pass framöver också. Så gör vi en sån repris på 2016 där. Tycker jag. Du en sån som ni såg under passet eller under det här klippet. Det här, så får vi se hur jag mår. Om vi kan få den att vibrera igen. Jag tackar som fan. Tack själv.